det fungerar. Kom igång direkt, va? 200 hade jag. 300 någon. 300 kom där på flera håll. Fick jag 400. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1000, 11. 11 där. 1100, 1200, 1300. 1200 här. 1300 någon för dragspelet? Ingen? 1200 kronor ska jag gå bort för det. 1, 2, 3, 1000. 13 där, ja. Fick jag 14. 1300 har jag. Fortsätter de på 14. 1, 2, 3, 1300 budet ligger här. 50. Inte 14. 1350 hade jag. Gjorde en 50-lappen som är. Jag slår då för 1350 kronor om jag inte hör något annat. Då ångrar jag inte på 14 där. Nej. Så. Sen har vi en radio. Varför dragspelar nu som det här? Jag såg det. Vi har plastmattor här. Här har vi en plastmatta. Den var ganska väl använd. Vi gör den. Så tar vi med den. Jag vill inte ha en pinna på den. Ja, ni har läst tidningen, jag får säga. Den är 88 års modell. Kör ungefär och säljas under 5000. Så jag börjar där och frågar om jag får 5000 för Yamaha-mopeden. Det hade jag. 5000 kronor har jag. 5-1 någon. 5-1 någon för mopeden. 5-1 där. Fick jag 5-2. 5-2. 5-3. 5-3. Kom 5-4. Där var jag. 5-4. 5-5. 5-6. 5-7. 5-8. 6. 6-1. 6000 kronor har jag. 6-1 någon för mopeden. 6-1 hade jag. 6-2. Fick jag 6-3. Det är 6-4, 6-5, 6-7, 6-8, 7-7, 7-1. 7000 har jag här. 7100 någon för mopeden? Ingen? 7000 kronor, alla är överens om jag slår. 7-1, ja. Hade 7-2, 7-3. 7200, fortsätter han på 7. 2-2. 2-3, 2-4, 2-5, 2-6, 7, 3-7, 3600 har jag, 3700 någon för mopeden, ingen, 3-7 där, 3-8, vilka 4 jämt, lätt att växla, hade du 4000, 3800 har jag, fortsätter du på 4. 3-9 går givetvis också bra. 3800. 1, 2, 3, 3800. Ingen ångrar sig, måste ha. 3800. 1, 2. 50, var det 60 här. 70 har jag. Var får jag 80 kronor? Jag tar för 70. 1, 2, 3. Varsågod. Djurgas fortfarande.